Nu ska jag visa fyra strategier i addition på hur man kan räkna ut 32 plus 28. Den första strategin kallar jag för att fixa till. Och då tittar jag på de två talen för att se om jag hittar något som jag tycker passar ihop som gör det lättare för mig att räkna ut. Och här ser jag att tvåan och åttan passar ihop. Där har vi en tiokompis. Så om jag liksom flyttar över tvåan dit, då kommer jag ha kvar 30 där. Men jag kommer också få 30 på denna sida. Och 30 plus 30 är lika med 60. Om jag inte ser någon sådan grej i talen som gör att det blir lättare för mig, så kommer här en annan strategi som man kan använda sig av, som jag kallar för att börja med tiotalen först. Och tiotalen är 30 och 20 som är lika med 50. Fortsätter sedan med entalen, 2 plus 8 som är lika med 10. Lägger ihop mellanledet, 50 plus 10 som är lika med 60. En annan strategi påminner om den jag precis visade, men nu börjar jag istället med entalen först. Så 2 plus 8 som är lika med 10 plus 30 plus 20 som är lika med 50 och 10 plus 50 är lika med 60. En fjärde strategi är att ställa upp 32 plus 28. Och här är det viktigt att entalen kommer under varandra, tiotalen likaså. Börja med entalen, 8 plus 2 som är 10. Fortsätter med tiotalen, 2, 3 och 1 som är 6 tiotal. Och svaret 60.